Vid Himalayas fot i nordöstra Indien ligger det gamla kungariket Assam. I de norra bergsområdena finns källorna till den heliga floden Brahmaputra som genomströmmar landet. Här lever fortfarande Arna. Arna är det hinduiska namnet på den vilda indiska buffeln. Dess väldiga horn kan bli upp till 2 meter vida och är världens största slidhorn. Förr strövade stora jordar vild buffel omkring i Pakistan, Bangladesh, Thailand, Laos och Vietnam. Idag lever en liten spillra kvar i det undanskymda Assam. Cirka 2500 djur. I indisk poesi skildras buffeln som vresig och osäker. Hans kraft och djärvhet är så stor att han jämställs med tigern. Tjuren är så stark och aggressiv att han utan att tveka anfaller en vuxen elefant och går segrande ur striden. Även en vuxen tiger undviker konfrontation med den väldiga buffeln. På de översvämmade grässlätterna i djungelns dalar betar denna koloss, 1200 kilo tung. Tillsammans med kalvar och kor i grupper om 20 djur behöver dessa gräsätare beta 16 timmar per dygn för att få i sig tillräckligt för att överleva. Resterande 8 timmar idisslar och sover de. De badar gärna och rullar sig i gyttja för att svalka sig i den heta solen och hålla insekterna borta. Redan för 4000 år sedan domesticerades den indiska buffeln. Den används idag i de flesta asiatiska länder som dragare och hålls även delvis för kött och mjölk. Cottage cheese, eller färskost, måste göras på buffelmjölk och är populär i stora delar av Asien. På assamesiska kallas den vilda buffeln Bonoria mo. I naturen förekommer olika samarbeten mellan storvilt och fåglar. Fågeln oxhackaren livnär sig på fästingar och andra ektoparasiter, vilka effektivt städas från buffelns kropp. Bad är också ett sätt att bli av med oönskad ohyra. Här är det ormhalsfågeln som drar nytta av buffeln, som under sin simtur stressar fisken så att den blir ett lätt byte för fågeln. Den vilda indiska buffeln, eller vattenbuffeln, gör skäl för namnet. Vatten och gyttja är dess element, och somliga individer utvecklar en otrolig simförmåga.
Det är häpnadsväckande att se mästersimmaren bland bufflar visa upp sin kunskap i att dyka. Med sin 1200 kilo tunga kropp dyker han likt en utter och kan vara spårlöst borta från vattenytan i flera minuter för att sedan komma upp på ett helt oförutsägbart ställe. Den vilda vattenbuffen är kraftigt utrotningshotad. Det totala antalet vilda bufflar i Asien beräknas till mindre än 4 000 djur. Med en nedgång på 20% inom 15 år och 50% inom 20 år är hotet för utrotning överhängande.